Det ser ut så här. Närmast nyheter och rapport. Regionala nyheter och rapport. Klockan 20 mitt i naturen. Rikets kultur alltså klockan 21. Och deckarserien Par i brott 21.30. Diskbänks surrealister klockan 22.20 handlar om filmarna Håkan Alexandersson och Carl Johan De Geer. Sist ikväll, religionsmagasinet Mellan himmel och jord klockan 22.50. God kväll, här är Rapportstudion och starten för 45 minuter nyheter i Sverigekanalen. I Rapport så kan vi avslöja ÖBs planer på att göra om den svenska armén helt och hållet. I framtiden ska vi ha tre olika sorters arméer med olika uppdrag och utbildning, tycker ÖB. Vi rapporterar också om sovjetledaren Gorbatjovs tal och om firandet av Jenny Lind. Först 15 minuter regionala nyheter.